Ook zo even, hè. Wat heet er? Eli. Vad heter du? Eli. Oskar. Jag är ingen flicka. Det här är liksom den enda väldigt påtagliga beviset för att Eli skulle vara... Oskar. Tycker du om mig? Ja, jättemycket. Om jag inte hade varit en flicka, hade du tyckt om mig ändå? Ja, det hade jag väl. Jag lever på blod. Ja. Är du... död? Nej. Märks inte det? Du börjar? Självklart. Ja, får vi storfrämmande.